5, 4, 3, 2, 1. The master demands your doom! 4, 3, 2, 1. The might of sea and sky must aid our champions, Golgonet! Target you. On horse, I thought. Four, three, two, one. Sto ben tavipo. Shockwave. Dobra. Come on, come on, son. Taunt boss. Utbildning snart. 4, 3, 2, 1. Cool. Taunt boss. Hon kanske över den. Ja, vi gick över. Inakta fyrkanterna bara så går vi in allihopa. Mjuka på. Inga farliga stackar. Slutet om vi måste hålla. Ja, vi kan ju bara vara vakna när vi kommer till 43% typ. Om vad tajmingen är. Vad är ett problem då? Det är onödigt och det finns ingen poäng med att inte ge oss den här sista sekunderna BL. För att... jag menar... 19 gånger 20 spelar ingen roll, men den 20 gången så... Speed. Ja, det blir normal timing nu i alla fall. 2, 1. Spring med, spring med, spring med. Jag har den här också. Taunt boss. Det betyder också att vi inte behöver resa någonting här i den här fasen om de skulle random dö för det. Det bästa behöver vi inte. Man är på hela tiden nu i alla fall, om några sekunder. Kan ni göra då? Sprid om tre typ. Sprid nu. Jag lagt den fyrkanten här. Taunt boss. Så vad är bossen på nu, eller vad är... 3.45. Bossen är 44. Ja, vi kommer nog vilja hålla lite då. Vi kommer nog vilja hålla, men vi ska hila en healer nu bara. Tre boss. Kommer att försöka dö lite tidigare, dö snart. Håll lite DPS nu då, håll DPS. Håll DPS, just helt stopp på DPS, helt stopp på DPS. Taunt boss. Se till att den är 4-10 då, eller? Nu. Ja, då kan ni pusha över nu, pusha över nu. No. 4-15 typ. Ja. Snyggt. Så vi vill ha det. Och alla resar kommer att vara redo. Inte för att någon... Bra där, Joel. Om det blir 0,5% wipe nu så... Jag dog ju. Ja. Till lejad pott ju. Tisk, tisk. Jag sparar alltid min till första modulen ändå.
Så får jag den med BL. Den med BL får du i alla fall. Jo, men den kommer upp typ strax innan. Där rör du upp stat också. Och så man laddar vid suicide så kommer den upp. Ja. Samma fall då. Mm. Jo, det var just det. Ja, fokus nu. Spring in i skit. Det var hit. Patruna. Beware. Vi ska stå på dem som spånar snart. På dem här. Och mellan dem. 4, 3, 2, 1. Gå in och baita. Du. Jag är på nästa. Ja. Yeah. Börja springa muren nu. Spring tillsammans. Toned boss. Joel, du springer med, va? Mm. Behöver nog ingen som springer med. Nej. Joel, du är helt åt orange, men... Ja. På vägen. Du klarar dig nog. Och du är de tre. Ska försöka dö på nästa. Spring på Marillo nu tillsammans, spring tillsammans. 4, 3, 2, 1. Nu sprid ut. Beware. Vi får gå runt med honom. Vi ska stå på dem som spånar. Yes. Nu på dem här. Som är på hela chansen. Jenny och... Gå mellan nu, gå med nu fågel och fågelbryter. Boppa Henriksson, tack. Nu har vi första stacken. Vi hoppar ner och drar båda två, så håller vi Jini vid liv. Tack, vi måste. Jag drar på nästa. Yes. Börja springa nu. Jag försöker gå lite närmare för healing här också. Vi ska stå mellan de här som spånade. Mellan de som spånade. Ska jag försöka dö redan nu, Jonas? På dem. Nej, på dem. En till. Ah, ja, men efter. Okej. Okay. Nu har flygit iväg. Nu går det, går det. Precis. Ah, ja, okej. Okay. Ja, de går perfekt. 3, 2, 1. Release. Meli kan nog skita i den där modulen. Meli kan gå på bossen. Fruna. Eftersom den kom bra. Stack high. Akta bollar och skit nu. Mm. Det är röd vi ska samlas på when it's time. Stack high. Tänk på det när vi stackar sen första tjejnen, det kommer en torture där, så var med på defensiva. En boll i menyn, försöker jag hinna till den. 4, 3, 2, 1. Sprid nu. Du hoppar snart, tänk på hela tjejnen sen, är det dags också. Oj. Tjejns på Johan muskväll. Det kommer att vara Johan som bryter. Gå och bryt nu, Johan. Mörda modulen. Jag kommer ta mycket där med sig. Håller vi muskväll vid liv? Jag dör på nästa. Gå ut mot mitten, gå ut mot mitten. Gå. Jag dör på nästa. Ska vi dessa kiva? Men det ska vi göra, vi ska resa honom. Ska jag göra den säger rätt. Den andra smäller nu.
torture. Jag är på HSR på Torturation nu, HSR nu, HSR nu. Och nu kan vi låsa. Pots och alltihop. Sprid om 3 sekunder. Spelar sprid, det nu. Sprid nu. Sprid nu. Bara hitta en kompis, nuka bossen. Bara hitta en kompis, nuka bossen. Håll fram, Falcon och Raju. Falcon och Raju, Falcon och Raju. Jag har ingenting. Nej, vi hotar upp. Jag tar av dig, DC. Jag tar av dig. Nuka bossen. Mm. Bara dra alla defensivaste databossen. Akta alla bollar och dra allt ni har. Falcon och Raju. Ser ut som att det är kill. Fokus, fokus, bränn fokus, på, bränn på. Fokus, fokus. Kom igen nu. Oh shit! Kom igen! Fokus, fokus! Fuck! Oh, oh, yeah. Thank you, Lord! Oh, yeah. Oh. What? Fy fan, vad det är gud. Hila! Hila! Oh, 985 relic. Oh, sight! Vadå, är det min... Oh, wow. Det här är min andra sight. Fick du min fix-sight den, eller? Ja, jag har två oh sight. Oh my god, jag... du har sight. Jag fällar både HC och... Det är bara julwillar då. Det är inga problem, boys. Var det Falcon som fick det, eller? Jag har båda nu.